Hej allihopa och hjärtligt välkomna ska ni vara till dagens omgång av vår BIM 360-fredag. Idag har vi med oss Jonas Kramer från Autodesk och vi ska prata om Autodesk Construction Cloud. Men det är väldigt många som har anmält sig till dagens webbinarie och det är fortfarande folk som är på väg in. Så vi låter det gå 2-3 minuter till så att de hinner fylla på och komma in i rätten innan vi drar igång. Så att hämta en kopp kaffe eller sätta er till rätta, ni som har stressat, och så återkommer bara om någon liten minut. Då börjar det snart bli fulltecknat här om man säger så. Återigen varmt välkomna ska ni vara till dagens omgång av Synetris BIM 360-fredag. Hjärtligt kul att ha er här allihopa. Väldigt stort intresse för dagens dragning. Särskilt med tanke på att det är nya saker på gång från Autodesk Construction Cloud. Och en hel del av er har kanske märkt av detta redan att det har hänt saker i ert licenssystem och andra saker då. Så om vi går vidare och tittar på dagens agenda så kommer vi prata om Autodesk Construction Cloud som är nästa steg för BIM 360. För BIM 360 och beklagar. Och som hjälp för detta och presentera detta har vi med Jonas Kramer från Autodesk Sverige som är BIM 360-ansvarig. Och han kommer att presentera de här nya nyheterna, vad det innebär för er under dagen då. Efter det så har Pierre Glander förberett en dragning hur vi tittar på de olika arbetsgrupperna för granskning och samordning. Där vi tittar på hur vi kan koppla ihop Navisworks och Revit med BIM 360. Någonting vi har lovat i tidigare sändningar och nu är det dags upp för bevis så att säga. Som vanligt så kommer vi avsluta med en frågestund. Ni har ju frågepanelen i ute där så ni kan ställa era frågor. Om ni tar nästa bild, Pierre, så ser ni där ute till henne. Ni kan skriva där. Och det är inte, vi kommer att svara på dem i så stor utsträckning vi kan och hinner under mötet. Men alla kommer att bli kontaktade för att få svar på sina frågor i en eller annan form. Så att det är så här. Utöver detta så vill jag också säga att som vanligt så spelar vi in det här webbinariet och det kommer att kunna ses igen om man besöker vår hemsida på BIM 360-fredagen under events.
Så där finns också möjlighet att se tidigare inspelningar och tidigare webbinarier. Och med detta så vill jag börja med att lämna över till Jonas från Autodesk och önska dig hjärtligt varmt välkommen. Tack så mycket, Thomas. Nu har jag en lansering får man väl säga från er från Autodesk sidan under den här veckan som både har kommit väldigt mycket nyhetsinformation om men även hänt saker och ting i våra kunders licenssystem. Vi har fått väldigt mycket förfrågningar på det. Så det ska bli väldigt spännande att höra vad du har att berätta om det här och vad de händer där. Så du kan väl introducera både dig själv lite kort och berätta vad det är som har hänt. Ja, verkligen. Bara dubbelkolla. Kan ni se min skärm? Jajamän. Jajamän. Toppen. Jag börjar med ett sånt här safe harbor statement som vi alltid måste göra för att jag kanske kommer, eller jag kommer under den här presentationen presentera lite tider och så vidare, kanske för framtida saker, men vi också kan inte lova utan det är våran target då, så att man inte baseras några inköp på dessa tider etc. En liten bild på mig i alla fall. Jag var uppklädd före covid-19, så idag är jag glad att vi kör utan kamera för jag sitter här i någon ulltröja och ganska mysigt. Men Jonas Kramer heter jag och jobbar renodlat med våra cloudlösningar mot byggindustrin. Sitter i Stockholm men jobbar mot hela Norden och Baltikum. Och framförallt stöttar våra partners såsom Symmetry kring dessa produkter. Vi introducerar nu några nya så kallade varumärken då. Så vi har ju Autodesk Docs, Autodesk BIM Collaborate och vi har även Autodesk BIM Collaborate Pro. Men också lite nya offering såsom Autodesk Takeoff och Autodesk Build. Många av de här är lite rebranding och omstuvning av befintliga BIM 360-produkter. Och vissa är helt nya, till exempel som Autodesk Takeoff som jag kommer att berätta om. Vi är ju kära i akronymer, så Autodesk Construction Cloud kallar vi då för ACC, som ni kommer kanske kunna se i mina nästkommande slides. Och den nya plattformen så har vi också själva loggan, den här runda bollen som ni kanske tidigare sett. Vi annonserade faktiskt i höstas det här varumärket och våra nya, ska säga, vad vi har på gång med våran plattform. Likadant så kommer du kanske kunna framöver se något som heter ACB, det vill säga Autodesk BIM Collaborate. Och vi kommer kanske benämna ACB och ACB Pro, men jag ska försöka som jag mångt och mycket använda fulltaliga namnet då. Om vi tittar lite på, alltså våran långsiktiga strategi är ju att jobba med en gemensam plattform för hela bygglivscykeln då. Allt ifrån tidig design till services eller operations ute på när produkten eller byggnaden eller bron eller vad det är för någonting är klara. Så det är inte bara byggnad utan det är även civil infra också. Och vi vill ju täcka in alla de här områdena då. Även i mitten så har vi ju då projektering och även själva byggandet också. Och det finns ju massor med moduler i våran cloudlösning för att stötta det. Men sen har vi ju också tredjepartsutvecklare i och med att våran cloudlösning baseras ju på en öppen plattform Forge. Så är det enkelt för er kunder att göra egna anpassningar men också titta på befintliga anpassningar som adderar värde till plattformen. Lite spännande om vi tittar egentligen på historien och nu tittar jag egentligen kring själva designkollaboreringen då. Så att långt tid tillbaka, 22, det låter inte så lång tid tillbaka faktiskt men det är ju faktiskt 19 år sedan. Då introducerar vi då våran worksharing för Revit, men sen nästan 9 år senare blir det va? Så
så utökade möjligheterna då med att kunna ha serveraccess via nätverket om vi Revit. Det kanske den stora kom då 2015 då vi också började utnyttja cloud och vi introducerade produkter så som Collaboration for Revit, även kallad för C4, men också BIM 360 Team. Lite nackdel med dessa att de pratade inte särskilt bra ihop sig med varandra de produkterna. Så därför 2018 introducerade vi då BIM 360 Next Generation kallar vi den för då. Då vi hade en Forge-plattform och där vi tryckte ihop de här produkterna under en och samma plattform helt enkelt. Och sen har vi ju utvecklats den under tidens gång. Bland annat kanske vi stoppar in också möjligheterna att också jobba med worksharing i molnet. Det vill säga att vi kan jobba samtidigt mot samma modell i molnet. Då. Men även då, inte bara för Revit utan även för Civil 3D och Plan 3D. Men vi har ju under tidens lopp utvecklat väldigt mycket. Så att vi har ju under de 2 första åren så har vi ju haft en introducerat nya kapabiliteter som vi skickar ut on demand till alla kunder varje månad. Nu har vi övergått till en lite lägre frekvens att nu kör vi varannan månad. Då. Vi kan se också en liten spännande grå graf här bakgrunden också så att marknaden med cloud drog ett drastiskt skutt rakt uppåt med antal användare. Och lite är ju en pusselbit är ju också på grund av eller tack vare, beror på hur man ser det då. Men covid-19-situationen som vi haft och fortfarande har. Alltså vilket man måste kunna jobba säkert men också kunna jobba hemifrån. Och då har ju cloud varit en fantastisk möjlighet så att så många påstår ju att covid-19 har faktiskt påskyndat digitaliseringen i stort sett alla industrier med ungefär 5 år, om ja, hur man nu räknar ut det. Men det har garanterat gjort, påskyndat i varje fall. Men nu 2021 då, det vill säga nu i veckan 9 februari så lanserar vi nu våran nya plattform Autodesk Construction Cloud. Och vi kunde ju inte döpa den till Autodesk BIM 360 Latest Next Generation. Så vi fick hitta på ett litet nytt namn. Då. Men det är också inte bara ett nytt namn utan det är faktiskt en helt ny plattform. Men jag vill fortfarande titta lite på historiken. Vi hade i vår klassisk produkt, det vill säga innan Next Generation, så hade vi många olika BIM 360-moduler. Som vi på ett eller annat sätt kunde integrera och flytta flöden över dem. Men det var lite hardanget för att till det. Men då kom vi fram till just den här Next Generation. Där vi hade en gemensam plattform som baseras på Forge. Och vi lyfte in all data i Docs som heter Project Data i den här. Då. Och vi i core-plattformen också så har vi en gemensam ärendehantering och vi kan skicka request for information och vi kan styra processer och så vidare i den plattformen. Och som sagt, den ser ni ju liksom att vi har en gäng produkter som är mer standalone som vi lägger ihop till en gemensam plattform och det är egentligen vår plattformstrategi och den går vi inte ifrån, den har vi fortfarande. Och vi kan ju se också under året som har varit, eller de senaste 2 åren, så har vi köpt upp en väldigt många produkter också, cloud-ready-produkter. Till exempel PlanGrid, Assemble, Building Connect, Pipe och Spacemaker. Jag har inte tid till att gå igenom alla de där, men kan ju bara nämna till exempel Spacemaker, vår senaste acquisition vi gjorde, en norsk bolag här då, för att det en tidig designfas kunna planera energianalyser, solanalyser och så vidare innan man går in i mer detaljerade design. PlanGrid är väl viktigt att nämna också då, för det var en produkt som var väldigt, väldigt använd i USA, den amerikanska marknaden.
Den gick lite ihop med kapabiliteter som vi hade i BIM 360, men den största fördelen som jag ser det var att den hade en fantastiskt mobilt användarinterface. Så den stora delen nu när vi har den här nya plattformen så är det faktiskt en ihopkoppling mellan PlanGrid och BIM 360. Som blir vår nya Autodesk Construction Cloud. Så ni kommer ju se i den här nya plattformen ett betydligt förbättrat interface. Och det är man ju väldigt behov också när det gäller mobiliteten när man är ute i fält. För då har man inte så stora skärmar. Då är det viktigt med ett bra gränssnitt som är väldigt enkelt att jobba med och inte behöva vara så väldigt datakunnig. Om vi tittar på Autodesk Construction Cloud så är ju den ganska likt som vi haft i BIM 360-plattformen, men det är ju några stora förändringar. Till exempel, vi har ju den som heter nu Autodesk BIM Collaborate. Det är ju en sammankoppling av lite BIM 360-produkter, men framförallt det som är intressant att vi lyfter även in den här som heter BIM 360 Coordinate tidigare, till exempel att göra clash detection, så den ingår i den produkten. Vi kan se också att Autodesk Quantify är en helt ny produkt. Så det är ju en egen licens som man får köpa till. Men det är ju framförallt om man jobbar med estimering och kalkylering för att få ut liksom volymer på olika delar av sin produkt. Och det gör man både 2D, men också så kan man ju, fördelen om man jobbar med 3D så kan man ju också få ut en automatisk kvantifiering också, vilket är en fördel med att jobba med BIM då. Cost management låg som en egen produkt tidigare inbyggt i den som heter BIM 360 Build, men nu lyfter vi med den som standard i själva hela Autodesk Build Offerings då, i den här Construction Cloud. Vi har ju i grundmotorn då så har vi ju en hel del rapportgenerator, och man kan faktiskt jobba med machine learning för att titta på historisk data och bygga prognoser för framtiden. Det kan vara allt ifrån säkerhet med mera. Det beror på egentligen all data man har kan man bygga rapporter på. Tidigare plattform BIM 360, eller den som har funnits och finns än idag, så fanns det vissa av de här delarna fanns bara i Autodesk Build. Så även fast man jobbade med till exempel designdelen så var man tvungen att köpa någon bildlicens för att kunna få tillgång till full den här insight-kapabiliteten. Men nu behöver man inte det, utan nu ligger det i core-plattformen. Vi kommer ju nu ha både BIM Collaborate och sen har vi en offering som heter BIM Collaborate Pro också. Jag kan nämna att alla ni som har BIM 360 Design idag kommer automatiskt ha BIM Collaborate Pro. Vissa av er har redan sett detta och vissa kommer kanske få se det förrän i april någon gång eller någon liten tid framåt. Och det är mycket på grund av att ni jobbar mot EU-server eller Amerika-server. Ni som jobbar mot Amerika-server så har vi lanserat Pro nu den här veckan för er som har BIM 360 Design på American server, och ni som har på Europa server får vänta till ungefär target april. Viktigt att tänka på också, det kan förekomma felaktigheter, så att ni som har design och så helt plötsligt får ni tillgång till BIM Collaborate Pro. Är det viktigt för er att jobba mot Europa-server så starta inte igång den här några nya projekt, i varje fall skarpa projekt i Pro. Har man Pro, vilket ni som har design idag kommer att få, så kommer ni automatiskt få BIM Collaborate och Autodesk Docs förstås i den. Det vill säga BIM Collaborate innehåller den här clash detection. Så grattis ni alla som har BIM 360 Design, ni kommer nu också ha clash detections. Vi har en produkt som också döpt Autodesk Docs. Vi kan se att det är ungefär de
de kapabiliteterna som har legat i BIM 360 Docs idag. En stor skillnad här är att Autodesk Docs kommer inte vara en produkt man kan köpa, men däremot är det en produkt som numera automatiskt kommer ingå i alla ni som har AEC Collections. Så att jättespännande för er som inte har kommit igång i cloud ännu men har AEC Collections. Här har ni ett första steg. Vill ni däremot kunna samverka i en Revit-modell och jobba concurrent med andra kollegor och externa partners i en cloud-modell, det vill säga en co-authoring BIM-modell, så är det BIM Collaborate Pro ni behöver. Så att har ni dock så rekommenderar jag er att köpa in Collaborate Pro för er som jobbar med Revit. Och de övriga kan ha till exempel BIM Collaborate eller Autodesk Docs. Och det här är lite vad de olika delarna innehåller. Men på grund av min korta tid så fortsätter jag. Men det viktiga är att har ni BIM Collaborate Pro så kommer ni automatiskt få med de underliggande delarna i eran licens. Ursäkta nu att jag inte haft någon grafikpolis utan lite slides jag har byggt själv här. Men det är för att förklara lite mer pedagogiskt vad Bring Your Own Subscriptions är. Vi kallar den för Bring Your Own Subscription Model. Det är något vi har haft i BIM 360 Design tidigare. Det vill säga man kan ha bjudit in externa bolag med sina externa designlicenser. Och så kan projektledaren eller account admin bjuda in dessa. Men givetvis med specifik säkerhet till kanske en specifik mapp eller vad det nu är för någonting. Då. Men det har i de övriga BIM 360-produkterna, låt säga BIM 360-bild, så var faktiskt företag A tvungen att köpa licenser till företag B för att de skulle kunna involverad. Men det här har varit otroligt uppskattat, this Bring Your Own Subscription-modell, förkortat BIOS. Så vi har lagt in det i hela Autodesk Construction Cloud-plattformen nu. Så oavsett om det är Collaborate eller Quantify eller Build, jag skulle säga BIM Collaborate Pro också ingår ju där, så kan ni utnyttja den här Bring Your Own Subscription. Ibland säger vi Bring Your Own Licenses, men det här är den rätta benämningen. Sen också är det ju viktigt att ni som har BIM 360 idag och automatiskt får Autodesk Construction Cloud, det vill säga att ni kommer ju fortfarande kunna jobba mot BIM 360. Speciellt är det viktigt att kunna driva vidare befintliga projekt i BIM 360. Precis som när vi införde BIM 360 Next Generation så såg vi till att alla våra kunder hade tillgång till BIM 360 Classic. Så det är en viktig del. Och det kan ju se ut så här till exempel att ni låter säga att ni har BIM 360 Design. Då kommer ni automatiskt nu få Autodesk Collaboration Pro. Så är det att ni har Autodesk BIM Collaborate Pro ska jag säga. Och där kanske ni har ett befintligt projekt som ni kör i BIM 360 och kanske två andra projekt ni kommer köra här nya då. Och det finns olika skäl till vad man ska starta upp när man startar upp ett projekt. Bland annat till exempel ska ni starta upp ett Autodesk Construction Cloud-projekt, det är den senaste. Så är det vissa regler och krav vilken version ni har på Revit. Till exempel Construction Cloud Pro kräver att det är Revit 2022 version av Revit. Så det finns lite delar att ta hänsyn till när ni, om ni startar upp ett Construction Cloud projekt. Sen är väl också viktigt att känna till att har ni någon kund som kör BIM 360 endast så kan ju inte ni bjuda in dessa kunder till ert Construction Cloud-projekt. Men det kan ju bland annat göra det om det skulle vara ett BIM 360 design
licenser för den, för den bring your own licenses hade ni i, eller har ni fortfarande i den äldre plattformen. Lite mer detaljer också. Och då pratar vi om att vi gör ju nu en launch här nu i februari som vi gjorde i veckan. Och det är ju inte en global launch, utan det är faktiskt vissa specifika regioner. Våra Europa är en sådan region där vi launchar här. Men som sagt, EU-datacentret kommer inte ha tillgång förrän ungefär april. Det är våran target. Sen i Sverige har vi ju inte någon BIM mandate för statliga projekt ännu då, men vi ser ju mer att vi följer vad som händer i omvärlden. Vi kan se att våra nordiska grannländer har ju BIM mandate, men vi är fortfarande på upptåg. Vi tittar väldigt mycket vad som sker i UK, alltså i England, Irland och så vidare, som har varit väldigt drivande där man ser att statliga projekt har fått sån kraftig värde att jobba med BIM Mandate 2 där ISO 19650 standarden är en del av det. Så där kommer vi ganska snart se också i en global launch, och där kanske vi får skäl att vara med på en BIM-fredag igen framöver och berätta lite mer om det. Vissa vanliga frågor också, om jag nu både har min användarlicens, om jag både jobbar mot ett gammalt BIM 360-projekt och även mot ett nytt Autodesk Construction Cloud-projekt, kommer jag krävas två licenser? Och svaret är nej. En licens per användare, sen oavsett vilka projekt man är med. Och här vad jag nämnde också, så att tidigare med Revit-version, Civil 3D-version och Plan 3D-version. Så att ni ser längst ner här, så är ACS-plattformen kräver de ungefär de senaste versionerna. Och som sagt, det där nämnde jag också då, det vill säga, har ni AEC Collections idag så kommer ni få, om ni har 10 sådana så kommer ni också få 10 Autodesk Docs. Och de ingår ju för just de användarna, så det är inga licenser ni kommer kunna sprida vidare till andra användare, utan det är den som är AEC Collection-användare, den kommer också ha tillgång till den här Autodesk-doxen. Och den är också viktig, som jag också redan har nämnt, men för svart och vitt, att ni kommer automatiskt få tillgång till BIM Collaborate Pro, ni som har BIM 360-design idag. Det var väldigt hastigt och snabbt, men jag vet inte, jag har inte hunnit kika för att jag har fått in lite frågor, men jag lämnar tillbaks till dig, Thomas. Tack för det, Jonas. Tack också för din redogörelse och dina bra fråga- och svaruppställning där. Som jag sa innan, så spelar vi in detta, så detta kommer ju finnas tillgängligt före och efteråt också då. Vi har några frågor, men jag tänkte vi väntar lite med att besvara dem till slut, så får folk gärna tänka till lite grann också om det är någonting att fundera på. Och under tiden så tänkte jag att vi lämnar över till Pierre, som får visa lite grann utav de senaste nyheterna från BIM 360 och hur man kan jobba med samordning och granskning i ett bra arbetsflöde. Så att vi börjar där, och sen så, nu ser jag här, det kommer in fler och fler frågor, så att det kommer vi att ta här efteråt då. Så varsågod, Pierre, så länge. Tack Thomas. ja, precis, jag ser också det, trillar in frågor, och det är jätteroligt. Därför så ska inte jag bli så långrandig, utan vi tänkte göra som så att vi ska kunna prata och diskutera eller svara på de här frågorna så mycket, så fort som möjligt här, och så mycket som möjligt här också. Men jag ska bara ta bort den sidan. Och så ska jag ta upp denna sidan helt enkelt. BIM 360. Så tänk nu, nu ska vi se ett nytt. Nej, det är 360 vi ska fortsätta titta på. Därför att vi har ju pratat ett antal gånger om
olika saker och sagt det tar vi när det kommer, och nu har det kommit, nu ska jag ta visa det, tänkte jag. Och det handlar ju såklart då med hur vi arbetar, alltså arbetsflödet mellan olika roller, de rockarna vi har på oss, och hur vi hanterar ärendehanteringen i våra olika verktyg. Så, nummer ett här, jag ska bara säga så all teknik är OK. Det lyser grönt och det är min skärm som syns, och här har ni BIM 360. Och innan jag nu gör detta, alltså ni som har gått in i BIM 360 och är lite uppmärksamma på gränssnittet helt enkelt, så har det hänt någonting nu mitt i veckan på natten här, så händer det någonting. Och som ni ser här uppe så står det nu faktiskt, fast vi är i BIM 360, så står han nu Autodesk Construction Cloud. Som ni nu ser, alltså BIM 360 ingår i det stora hela Construction Cloudet från Autodesk. Detta är en del av det hela så att säga. Och sedan så kanske ni har märkt det små saker egentligen med det, istället för det geometriska bilder, så är det andra typer av bilder nu, till och med logotypen på projektet och sådana saker. Ett litet nytt typsnitt och sådant. Och, flikarna, de har ändrat sig beroende på vad det är för moduler man har arbetat och sedan. Fastna mer gränssnittet som plan grid och så vidare. Det börjar gå successivt över till samma utseende som Autodesk Docs. Och Autodesk Docs bygger upp ett gränssnitt som är PlanGrid, som är ett fantastiskt översiktsskådligt bra gränssnitt faktiskt. Så att allting blir till det bättre. Men det var inte det jag skulle prata om. Det var bara snabbt lite vad som är nytt här. Och ni kommer till, kanske säga när jag flaxar mellan tjänsterna, så kommer ni att säga oh, här är det inte riktigt läckadant ut. Nej, det har hänt någonting nu mellan onsdag och torsdag. Så, eller tisdag någonstans, kommer inte ihåg vilken natt det var nu. Men det spelar mindre roll. Det jag tänkte ta och skulle prata om då, det är lite workflow här med ärendehantering och hur vi får ihop dem med våra verktyg. Hur vi får ett arbetsflöde här sinsemellan. Så att jag ska göra så här, bara enkelt beskriva då. Här har vi som är ingenjörer och arkitekter och konstruktörer. Vi ligger, detta är vår area. Här ligger vi och arbetar. Här har ingen annan att göra. Det är vårt ställe. Jag ser precis allting. Jag är projektadministratör för projektet, så det är inte så konstigt. Så hade jag varit någon annan nu loggat på, så hade jag bara sett. Om jag hade varit elingenjör så hade jag bara sett el då till exempel. Men här ligger vi och arbetar. Det är ju vårt gränssnitt och sådant. Och alla vet vi när det är här det lagras, alltså våra modeller. Vi vet att vi ligger i Design Collaboration och arbetar. Och nu kommer ni se det här nya gränssnittet för er. Vi kan ta ner timeline, och så vi ser här har vi timelinen, och det är precis som vanligt. Men om ni nu är skarpa i sinnen, så ser ni, oj, detta här ligger här ute nu. Här kan man då flytta in och flytta ut om man vill det. Och här har vi då ärendehantering. Annars är det precis likadant, så det blir inte oroliga på att det är ett nytt sätt att arbeta. Det är precis likadant. Det är bara att istället för flikar så ligger de här ute som i panel istället. Så man kan minimera, ta så liten plats som möjligt. Och då känner man igen detta som lite mer inne i document management med den här typen. Men ni ser de mjuka, runda kanterna och så vidare. Va? Det är liksom de nya ikonerna som har kommit in här. Här gör vi våra ärenden. Jag vet inte om jag har några speciella ärenden. Vi kan gå över till. Ja, titta, här fanns ärenden. Och den biten, då börjar man och sätter in den. Och alla vet vi att vi arbetar på olika sätt, för vi har olika roller på oss. Men nu är jag som ingenjör eller arkitekt. Detta är min modul. Här är det jag. Här ligger jag och gör våra leveranser och så vidare. Och då sa jag ordet. Nu gjorde vi en leverans, va? Går över till document management. När jag säger leverans, det är samma sak som då skapar vi ett paket och delar med oss utav paketet. Då händer det saker och ting i strukturen här. Så här arbetar vi. Det här är det bara jag som arkitekt eller ingenjör som ser detta. Men när vi delar med oss så hamnar saker och ting under den utdelade katalogen. Det är ju sånt som skapas med automatik i 360. Och här har vi då de som är då. Nu har vi en leverans. Detta är den senaste gällande handlingen. Godkända, granskade, allt vad vi procedurer vi nu har gjort. Så ligger de delarna här. Då kommer vi över på samordnaren såklart. Samordnaren har ju då sin
katalog eller map. Kört barn och många namn. De ligger här under Model Coordination. Där har de sin modell. Och denna modellen här, det är en tom modell. Den, jag kan öppna upp den så ni kan se. Det är en tom modell, men den innehåller länkar. Och de länkarna som vi ser här, så är det ARC, AIL och VBS. Det är det här som samordning, i det här projektet då, som vi gör samordning på. De länkarna, de kommer ifrån Share. Det här, det som är det senaste gällande leveransen, det är där modellerna kommer ifrån. Så, det innebär att när det kommer en ny leverans, alltså ett nytt paket från arkitekten till exempel, så hamnar den här nere. Och med automatik så har då samordnaren en uppdaterad modell. Det ligger inte samordnaren här och arbetar, va? Utan jag bara visar vart den ligger, var den har landat. Utan samordnaren i sin tur ligger ju då i Model Coordination. Och då ser det ut så här inne i Model Coordination. Samma sak här, va? Det är så att det har hamnat här ute, så det ligger inte som flickar. Och nu säger du, oj, här var det mycket mer, va? Jag tror jag har nämnt och sagt det, men jag nu visar det mer praktiskt hur det ser ut. Det är så att egenkontrollen mellan alla disciplinerna, det ställer man in i Design Collaboration och säger att självklart ska VBS-arna kunna köra egenkontroll på sina och de andra disciplinernas modeller, och alla andra ska kunna göra det också. Så att man har flera stycken så nära sådana koordinerings-AIA. Nu har jag bara lagt upp ett exempel här, en VBS egenkontroll. Sen ska man ha el och rör och app och konstruktör och alla andra. De ska ha sina, kunna göra sina egna egenkontroller. Och då har de sina modeller och de modellerna som de har konsumat. Alltså de som de har då hämtat hem ifrån de andra discipliner som de har delat ut. Så att de kan göra sådana grejer. Så det är inte så att man behöver springa och kopiera och hämta grejer sinsemellan, utan här sköts det med helt och hållet matematik. Men för samordnaren då, om jag tar på mig den blåa rocken, va? Så har jag min master coordination här. Och då känner vi igen om jag gör det igen. Hej, ARC, AIL och VBS. Där är den. Och jag brukar gå rätt in på clashes. Jag går in i matrixen helt enkelt. Och då har vi då de disciplinerna. Och som ni ser så är det utifrån modell, och det är då, det är vybaserat, så det är modellen och vyn. Så därför blir det så enkelt. Tittar vi på AIL och VBS här, så går vi in här och tittar på aggregera de vyerna då, eller modellerna som jag har valt. En primär AIL, jag kan byta den om jag vill sätta VBS istället. Få en annan lista här nere. Nu tittar de först på VVS. Vad är den kollegor? Och det, pratar vi VVS kanske man använder sig utav systemnamnen istället, så blir det minimerat här på listan. Men jag kan då flika ner den, så kan vi då se vad är det på tillhovssystemet och ta system för system om man vill arbeta på det sättet. Det är tyck och smak. Och sen så här har vi en kollision här, va? Och då kan jag markera den och sen kan jag då säga att det är en kollision. Eller det är inte en kollision. I det här fallet så är det en klar kollision, va? Så det ska vara en kollision. Nu har jag väl redan gjort detta här med kollision, så jag gör så att jag klickar på issues här ute i listan då, va? Och sen ser vi här att där har vi då lite ärenden. Och tittar vi då här på där, vilken är den? Klickar in den? Jo, det var nummer 43, det var ju det, dun och armatur. Nu tog jag dem ute på blippen, ute på modellen. Jag skulle kunna gjort tvärten om istället. Jag skulle mycket väl kunna ta den här, öppnat upp den här, så aktiveras den här, zoomar in och så vidare. Så att, om jag nu hittar ärenden, jag skapar ärenden här igenom. Eller som i detta fall här, nu läser jag ärenden, går hit här. Här kan jag skapa ärenden. Eller om jag var inne på det andra sättet, att ta kollisionen och skapa ärenden direkt där igen. Så här skapas alltså från samordnarens sida, för att vi då ska på samordningsmötet. Så har man en liten meetingprotokoll här med kopplade med ärenden, som man länkar ihop det till mötet också. Och sen så går man igenom punkt för punkt. Men det är ju så att det kanske inte det är så Model Coordination. All ära, det är väldigt bra, är väldigt enkelt, framförallt för clashes. Och göra färdiga byar, samma aggregerat modeller och sådana saker. Jättebra på det sättet. Men sen så självklart så behöver man som samordnare kanske ett lite tyngre verktyg. Och det menar jag då, jag sitter med Navisworks. Jag kan göra betydligt mer saker i Navisworks
Jag tar inte maximera utan jag bara gör så att jag lägger upp så stort som möjligt här. För att se hur det ser ut i Navy's work. För där kan jag göra, jag har quantification, jag har självklart clash detection, jag kan göra djupare kollisionskontroll, jag har mitt vet och mitt träd där. Alla modellerna som jag får in, det är tomt, jag har inte lagt in någonting än. Och sen kan jag göra speciella vyer för det här, spana vyer och sådant. Och sen självklart har vi en timeliner som man kan se följa bygget. Man kan göra mycket, mycket mer här inne. Men jag ska då ta och öppna upp och en modell. Och då, vad är det jag ska öppna upp för någonting? Jo, då gör jag så här. Jag går bort här till coordination. Och så tar jag open model. Och då ser det ut så här i dialogen. Att jag har projektet, förlåt, hubben. Och sen har jag projektet. Och sen har jag mina coordination spaces här. Och det är ju då, här har vi allihopa, alla egenkontrollsutrymmen också för alla discipliner. Men jag har då, samordnar, jag har min master. Och då återkommer det så här, nu är de här igen. Så jag gör som så, jag behöver inte öppna upp alla, jag tar el och VVS som jag hade den innan också. Så jag tar de två och öppnar upp. Medan du öppnar tar jag en slå kaffe. Så, där har vi dem. Och med automatik så pluppar de här häftstiften upp här. För jag har den här Manage Issue Reactive. Den ligger här ute som en flik. Hade jag inte haft den så hade jag inte pluppat den. Så hade jag stängt den så försvinner den. Men jag har den aktiv för det är, liksom, det är mitt verktyg här nu som jag arbetar med. Vi arbetar med ärendena inne i Navy's Work. Och dessa ärenden är att detta är alltså samma ärende som är i 360. Det är 360. Ärendena. Jag tittar där i. Så att jag gör samordning här. Om jag behöver skapa ärenden. Skapa ärenden här igenom. Och det är samma sak som jag skulle gjort i Model Coordination 360. Så det har liksom ingen betydelse var jag är någonstans nu. Skulle vi besvara ärenden. Vi kan ta det här donut till exempel. Zoomar in det. Besvara detta ärendet. Genom att kanske lägga till lite mer information. Eller aktivitet, vi skriver någonting som har hänt här, eller attachment på den, eller någonting annat här. Vi ser faktiskt, detta är även kopplat till ett samordningsmöte här också som vi ska ha till agendan. Så att där finns den här redan, finns på agendan den här listan. Så har vi då även statusförändring här, så jag skulle kunna, det är kanske inte här jag ska göra de här förändringarna, utan här kanske är det mer att jag skapar ärenden till ingenjörerna då, i det här fallet då, EL eller VVS, att åtgärda saker och ting. Och det trevliga här det är då att vi då går ut till nästa verktyg. Och vi öppnar upp Revit. Så tar vi och går in i den här modellen. Den som jag nu befinner mig i. I Navy's Work eller Model Coordination. Samma modell. Och öppnar upp den. Och då ska ni få se vad som finns här. Ni ser att den är redan aktiv här uppe. Vi har alltså den här issue-biten. Har vi nu fått in som en add-in i Revit. Och vi tittar här. Zapp, tar upp här så återgår det här med vyerna. Det är alltså de här, det är VVS, EL och arkitektmodulerna. Vi ska släcka ner den. Här är de. Och om jag då gör som så att vi aktiverar den här med issue, manage issue, precis som jag hade i Navy's Work. Vi aktiverar den så ser vi här att då har vi faktiskt samma dialog eller panel som kommer upp här med då ärendena. Och simsalabim. Så nu är det inte blipp, eller vad heter det, häftstift som sitter här. Utan här är det riktiga rejäla blippar så vi kan se det ordentligt. Så om jag öppnar upp denna här så ser vi där är det donet. Och i det här fallet så i denna byn så har jag bara VVS här. Men jag skulle mycket väl kunna göra så här om jag vill. Bara temporärt aktivera elen också så jag ser. Ah, ja, ja, där är den där, ja, just det. Och så vidare och så vidare. Jag tror ni förstår vad jag menar. Så att här gör man såklart statusen när detta är fixat. Så att utifrån då kollisionskontrollen som kommer från samordnaren. Så jag som ingenjör, jag går in och åtgärdar mitt problem.
Och sen så gör jag svaret här. Så här svarar jag att nu är det åtgärdat. BIM-samordnaren får tillbaka detta i sin Navis-modell såklart. Eller i Model Coordination i BIM 360. Svaret att detta är utfört klart och kan stänga ärendet. Så att den stora skillnaden mellan, nu ska jag säga här. Mellan, nu ska jag se om jag kan göra, nej det gick inte alls bra. Mellan Model Coordination här är att om vi nu hittar någon kollision att jag kan skapa ärenden där eller jag skapar det här. Det är detta eller här inne i Navisworks så kan jag läsa, svara och så går det här, skapa. Medans i Revit så har vi då bara svara. För här är det bara svara på ärendet. Nu är det utfört och gjort. Så jag kan alltså inte skapa ärende in i Revit. Och det är inte tanken heller. Ja, det var detta arbetsflöde som jag ville visa er. Och hur vi har fått in det i våra verktyg som vi sitter och arbetar med idag. Så därför och därmed så säger jag tack och sen så lämnar jag över till dig Thomas. Så får du ta vid till nästa steg. Ja, och då har vi kommit till frågorna och jag tänkte faktiskt att vi börjar med de frågorna som faktiskt har med den visningen du gjorde här nu, Pierre, medan det är ett färskt minne. Så kommer vi tillbaka till det som Jonas går in på slutet. Och jag har fått en fråga här. Hur ser det ut med möjlighet att köra IFC-filer och till exempel DVG-filer och DGM-filer både i BIM 360 och de här bitarna när man har många olika filformat? Nu har du ju bara visat med Revit-formatet idag, Pierre. Ja, det har jag. Och de andra format, vi tar det kanske det som är det vanligaste, det är väl IFC då, eller DVG. IFC, det som Design Collaboration hanterar är ju IFC-formatet från vissa utvalda programvaror som Archicad, Revit självklart va, Archicad, Tekla, och Magicad på Revit. De IFC-formaten hanterar Design Collaboration. Sedan Document Management, den hanterar ju allting. Alltså vilket format som helst, så det spelar ingen roll vad det är för någonting. Model Coordination har ju sina begränsningar, absolut. Även när, än så länge i alla fall, även när det kommer till AutoCAD. För det är inte samma uppbyggnad, det blir inte lika lätt. Men när det gäller kollisionsbiten på IFC, ska vi se här om jag gör så. Och går in hit här. Och ska vi se här. Ja, där. Har jag i den här spacen för VVS:arna på egenkontrollen här. Så ser ni här att jag har även IFC här va. Så om jag går in och tittar på IFC därigenom. Så ser vi att inga som helst problem. Och problem menar med att detta är alltså en IFC-fil då. Utifrån Revit är den IFC, men det är i alla fall det är en IFC-fil, så det spelar ingen roll var den kommer ifrån. Så att här fungerar det alldeles utmärkt, och det är såklart även med coordination, kollisionskontrollen och hela den biten också. AutoCAD, jag har tyvärr ingen AutoCAD här, men annars så ska jag ha till nästa gång. Så ska vi ha en AutoCAD här också, så jag kan ta och visa hur det ser ut och om. Och hur bra det ser ut eller hur dåligt det ser ut, det får vi ta nästa gång i så fall. Men ja. I alla fall den vanliga frågan brukar poppa upp i alla fall, det är hur fungerar, hur lirar med IFC? Och IFC lirar jättebra då. Mm. Yes.
En följdfråga på detta då, så vill ha ett arbetsflöde där man har en blandad miljö, till exempel med DWG-filer eller till och med DGM-filer från MicroStation, då är det arbetsflödet med att jobba med Navisworks och ärendehanteringen tillbaka till BIM 360 som du ser som det riktiga. Ja, så då använder man det lite mer kraftfullare verktyget där då. Men går det att ansluta om man använder BIM 360 Docs då, som dokumenthanteringsplattform där? Kan man använda och koppla det så att man hämtar dokument till Navisworks från BIM 360 Docs i det här sammanhanget då? Om det är Hämta IFC-filer och DWG-filer med Magicard och så vidare utifrån Docs. Ja, precis. Utifrån Docs. Allting måste ligga Docs, Document Management. Och sedan så när det gäller då DGN, om man vill köra DGN rakt upp och ner, eller om man gör en export till IFC, kan ha viss betydelse för om man vill viewa den i Document Management. Det är inte sagt att man vill viewa den, man vill köra den Navis direkt, och då fine, kör DGN i så fall. Det kan ha betydelse med filformaten i viewern. Nu har jag ingen DGN så jag kan inte visa. Men jag kan bara ta ett exempel. Vi tar Autodesk egen produkt, så har vi till exempel Navisworks. Den har tre stycken filformat. Den har NVD, NVC och NVF. Och NVF, det är den som är öppen där man stoppar in alla modeller. Sen skapar man liksom, så nu ser det ut så här, nu låser vi denna dynamisk eller kompress. Ja, och det roliga här är att de här, när de blir NVD och NVC, de kan du viewa va? Men du kan inte viewa en NVF. Den kan du inte viewa, den ligger där för det är liksom huvudfilen för alla inlänkningarna. Den kan du inte gå in och viewa, men du kan viewa de andra. Så man får vara lite observant på om man ska blanda olika frukter i korgen. Att man då får checka av vad kan vi göra i de olika ställena, i olika faserna, vad ska vi ha till? Eller ska det vara så att vi ska kunna göra allting överallt? Ja, men okej, då kanske vi ska ha ett gemensamt format. Alltså då bestämmer man, då kör vi i sig då. Eller någonting sånt. Så att det får man ju prova sig fram helt enkelt från projekt till projekt. Vad som passar oss bäst. Så att det är en sån sak som man måste ta från projekt till projekt. För de ser så himla olika ut. Men vi lever i en blandad miljö, det vet vi. Så att det är inget konstigt med det överhuvudtaget. Ja, jag har fått en kommentar här att MicroStation stöder inte IFC tyvärr. Då blir det lite bekymmer med det. Tack för informationen. Det uppskattar vi. Det är ju en opportunity till MicroStation att utveckla sig kanske. Ja. En fråga som var också här var huruvida man kunde få tillbaka informationen till originalmodellerna om man inte pratar Revit här nu. Om man har ett ärende eller en issue eller kollision eller någonting sånt som man upptäckte i Navisworks. Men idag är det väl som så att flödet med BIM 360, den stöder bara flödet tillbaka till Revit, om man tänker så. Ärendena finns ju naturligtvis även i BIM 360-plattformen och hänvisar dit. Men då är en fråga där, hänvisar de också ner till de individuella, till exempel installationsfilerna, alltså till exempel en DWG-fil eller någon annan fil så att säga, och inte bara till en arkitektfil? Nej, det gör nej, inte än så ska jag säga ner till AutoCAD och de andra hänvisarna ner, utan det den gör, så som det fungerar i alla fall just nu, vilket som är också nytt faktiskt måste jag säga. Det är som sagt den här pinnen, alltså häftstiftet, den sitter på objektet. Så att den hänvisar till objektet, inte själva filen. Ja, filen ingår där såklart. Men så att det är ännu tyngre. Den går verkligen djupt ner den här pinnen som jag sätter nu. Att sätta dit den så är det objektet den sitter på. Så då kan man säga så här, men vad händer då om man flyttar eller tar bort objektet? Ja, ärendet försvinner inte för det är ett ärende som man kan inte bara skyffla under mattan va. Utan ärendet finns kvar fortfarande, men
man ser att man har gjort något. Så det är ju därför så är det viktigt att svara på frågorna eller ärendena då. Att okej, jag har flyttat det. Så har man svarat så man samordnaren kan stänga ärendet. Så det är inte så att jag tar bort i mitt fall här Donet så försvinner ärendet. Nej, det gör det inte. Men däremot så är ärendet kopplat till Donet. Så att det är det som är det unika här. Bra. AutoCAD, jag kan säga att det händer mycket på AutoCAD-sidan också. För de som sitter med AutoCAD här. Kopplat till 360. Det kommer att hända. Jag kommer att få visa coola saker framöver. Men redan nu så är det som så att när man ska publicera, alltså skriva ut ritningar ifrån AutoCAD, alltså PDF då till exempel, sina layouter, så gör man det direkt i BIM 360, i projektet 360. Så att det är inte någon kopieringsförfarande och sådana saker, utan nu publicerar man rätt upp i 360, tjofsar då. Och så har du dratt upp alla 750 ritningar där. Så att det är kul att göra. Så att det händer mycket på AutoCAD-sidan också. Mer kommer. Yes, bra. Då ska vi gå över lite grann till lite frågor med till Jonas här. Och jag tänkte börja lite grann nu när vi är inne på teknikfrågorna här. Kommer ACC möjliggöra tillgång till sammanslagna 3D-modeller baserat på IFC-format i mobilappen? Det vill säga i BIM 360 Bild. Jonas, kan du berätta något om det? Kanske inte i detalj för att jag är inte så tekniskt lodad, men jag hade ett möte med en av våra större nordiska kunder igår där vi lyfte in våra IFC-experter, och jag kan väl bara generellt säga att IFC eller Open BIM standard är en av våra viktiga strategier. Så även om vi har IFC-stöd idag så har vi långtgående planer hur vi ska stödja IFC framöver. Och givetvis så ska ju mobila plattformen spegla även om du jobbar med din desktop. Så att det är ju egentligen samma lösning. Bara att vi har olika hårdvaror vi länkar mot. In oss mot BIM 360, ifall vi sitter på kontoret eller ifall vi är ute på byggsajten. Men och IFC är ju viktigt som sagt för hela plattformen, eller ACS-plattformen, men också BIM 360. Och här kan ni se att vi har både team, alltså utvecklingsteam som faktiskt är med och driver IFC-formatet tillsammans med andra olika stakeholders, och vi djuplodar ju även så pass att vi till och med tittar hur IFC ska stödja även civil, alltså infrastruktursidan på ett bästa sätt. Så här kommer ni se garanterat förbättringar under resans gång här framöver. Spännande. Tack för det. En fråga som vi fått. Var får vi som har BIM 360 Next Generation, och då tror jag man tänker kanske mest på de som har BIM 360 Docs idag och som inte har AEC Collections, men du kanske kan utveckla det lite grann. Vad händer med de befintliga licenserna och vem får vad? Mm. Ja, som du ser, jag detaljerade lite också i någon fråga där ovanför också då. Men dels så är ju Docs, finns ju ingen speciell ny offering, så att de som har Docs kommer fortfarande köra BIM 360 Docs-projekt. Så sen får vi se lite vad framtiden säger om det, för att vi kommer göra en Docs-offering. Men kom ihåg att jag nämnde ju något som heter Autodesk Docs tidigare, men det är ju den som kommer ingå i Collections. Och bara för att vi har en ny ACC-plattform så innebär det inte att alla kommer rusa in på det. Vi kommer stödja BIM 360 och även utveckla BIM 360 en lång tid framöver. Precis som vi än idag har BIM 360 klassikunder fortfarande som vi stödjer. Men det är kanske inte så mycket utveckling just där nu då. Men om vi tittar på övriga produkter så kommer BIM 360 Design automatiskt bli Collaborate Pro. De som jobbar med Coordinate, BIM 360 Coordinate, kommer ju då få Collaborate, Autodesk Collaborate. Och kom ihåg då att Collaborate Pro innehåller ju numera också Collaborate, det vill säga Clash Detection. Och där sker det med automatik. Ni som till exempel har Autodesk Build,
förlåt, jag ska vara tydlig, Autodesk BIM 360-bild. Ni kommer inte få det på automatik, utan det kommer ske vid nästa renewal. Men om ni ser ett stort intresse så går det ju säkert att göra en request att få det tidigare. Hoppas det gav klarhet. Mm, det tror jag. Och som sagt, vi kan ju alltid ställa upp och svara på de frågorna individuellt och titta på varje kunds enskilda behov och licensinnehav också då. Med det så tror jag att vi rullar av för idag. Vi kommer att pricka av övriga frågor och se till att alla har fått de svaren som man förväntar sig. Och jag vet att det kommit en del frågor som är lite grann, blir lite specialsvar på grund av att det är olika bolag inblandade i detta. Så att där kommer vi ta en individuell dialog. Men med detta så vill jag tacka dig Jonas så hemskt mycket för att du ställde upp och var med och presenterade detta idag och svarade på våra kunders och deltagares frågor. Och tack för att jag fick vara med. Nej, du är alltid välkommen. Tack så också Pierre för dragningen. Och så sist men inte minst ett stort tack till alla er som har varit med oss idag. Varit väldigt många. Jag har fått en förfrågan angående den här filmen att den länken inte stämmer som ligger här inne. Men den kommer att stämma när filmen väl är publicerad. Men ni kommer även att få ett mejl ut till er allihopa. Ni som har deltagit och alla de som har anmält sig men kanske inte haft möjlighet att delta kommer också få en mejl där den här inspelningen, där till den här inspelningen och det här materialet. Med detta så vill jag avsluta med att lyfta fram två kommande event då. Nästa BIM 360-fredag har vi planerat till fredagen den 12 mars. Samma tid, samma kanal som vi säger. Och då ska vi titta på nyheterna i BIM 360 och Autodesk Construction Cloud lite mer på djupet. Så nu kommer vi in i en period när vi börjar titta lite grann på de olika lösningarna och skillnader mot vad som har varit förr. Och även nya funktionaliteter som har kommit då. Så det ser vi fram emot när vi grottar ner oss lite grann i nyheterna. Det är alltid roligt då. Sen vill jag också lyfta fram vårat årliga event som vi precis som förra året i år även också kör online, och det är Nordic BIM Summit. I år så kör vi under 2 dagar, 14 och 15 april. Vi kör det på webben. Och jag uppmanar er allihopa att gå in och titta på detta och titta mer under på vår hemsida. Och läsa om de aktiviteter och de agender och talare som finns med där. Jag tror det kommer att vara väldigt givande och kommer att bidra väldigt mycket till den information vi behöver för eventuella beslut framöver. Då. Väldigt intressanta talare. Så med detta så vill jag tacka så hemskt mycket för att ni har tagit er tid. Och jag ser fram emot att se er snart igen. Ha en riktigt fin helg och ta hand om er allihopa. Tack ska ni ha. Tack ska ni ha allihopa, säger jag också.